Idag så är det också 5 år sedan som 77 människor miste livet vid Anders Behring Breiviks dåd i Oslo och på Utøya. Andreas Björklund är på plats i Oslo i detta nu. Vad skulle du säga? Vad är stämningen i Oslo denna morgon? Stämningen just nu är väl säkerhet. Vi står i regeringskvarteret där den första minnesstunden då ska hållas 9.30. Vi har varit på plats här en halvtimme. Det går omkring poliser med hundar som man tittar under och man söker väl efter eventuella sprängmedel. Det finns inga hot eller något sånt, men det är klart man måste försäkra sig om att platsen då är fri, så att säga. Vi ser även tv-personal som börjar sätta upp utrustning, testa ljudet. Poliserna här till vänster om mig håller på att gå igenom sina körscheman, så att säga. Och det som kommer att hända här då, det är att statsminister Erna Solberg och kronprinsessparet Mette-Marit och Håkon kommer hit. Även AOFs ledare Mani Husseini kommer att hålla tal. Där är då en första minnesceremoni och den följs av en gudstjänst i Oslo domkyrka klockan 11 för att sen ta vid på själva Utøya vid 4. Men det är en stängd tillställning för deltagare, anhöriga och som har någon då anknytning med Utøya för 5 år sedan. Andreas Björklund på plats i Oslo. Ni kan följa den här rapporteringen direkt i svtnyheter.se från klockan 9.20 också, ska vi säga. Välkommen också Ali Esbati, vänsterpolitiker, och Elisabeth Massifritz som följt de juridiska processerna. Men Ali, du var där. Vad är din känsla just idag? Ja, det är ju en påminnelse om det som hände, och den dominerande känslan är ju känslan av sorg och tanken på de föräldrar, inte minst, som förlorade sina barn. Och samtidigt också en påminnelse om att det här är det största politiska terrordådet i Nordens historia, och att vi bör fortsätta att diskutera de liksom grundläggande politiska tankegångar som ligger bakom det här dådet. Att det inte var en olyckshändelse, utan det var just ett politiskt terrordåd. Elisabeth, du följde ju rättegångarna, så att säga, och de anhöriga, det här är ju offrens dag, så att säga. Hur hanterade de det, tycker du? Det var en väldigt svår rättegång som pågick i 43 dagar. Omfattande material, men också väldigt många offer, anhöriga. Och det jag blev så imponerad av, jag var ju där som juridisk expert för SVT, det var deras hantering av hela rättegången. Det fanns en styrka, en gemenskap, samtidigt som det fanns en sorg och trauma. Och detta då var rena kontrasten mot när man mötte Breivik i rättssalen, som kom in och intog scenen och hade ett väldigt tydligt och klart budskap hela vägen egentligen. Så det var såna märkliga situationer som jag aldrig har upplevt tidigare, och det tar man med sig. Styrka och gemenskap var någonting som kom ut utav också. Ali, kan du säga hur förändrade Norge de här 5 åren? Jag håller med om att rättegången var ett styrkebesked för både den norska rättsstaten och för många av de som deltog, var väldigt viktigt. Men sen är det ju dubbelt, jag tycker, å ena sidan att den här första reaktionen av liksom samling och beslutsamhet var viktig och är fortfarande någonting som klingar. Det var många som förstod, tror jag, mer än förut, farorna med den här krigsretoriken och avhumaniseringen som ligger till grund för det här terrordådet. Men samtidigt så får man väl säga att så här 5 år senare, att det vi som kanske hade tänkt att det skulle bli en vändning i debatten om främlingsfientlighet och rasism, kanske har skäl att vara besvikna eller så att säga ändå skärpa oss ytterligare, därför att vi ser idag att till exempel Fremskrittspartiet, som är ett främlingsfientligt parti, sitter i regering i Norge, att en del av de här tankegångarna snarare har blivit mer normaliserade. Så det är ju en pågående dragkamp politiskt som finns i Norge, liksom i hela Europa. Elisabeth, finns det någon juridisk lärdom att dra ut av detta? Den juridiska lärdomen är ju att vi måste ju alltid bekämpa terrorism.
Terrorism får ju aldrig skrämma oss till tystnad och stänga igen våra demokratiska samhällen. Och det som är viktigt rent juridiskt, det är att man ser till att man har en stark lagstiftning, har en samverkan och samarbete med andra länder. Och här har ju faktiskt Norge något som är väldigt unikt som vi borde ha även i Sverige. De har ju ett straff som kallas förvaring. Och det innebär ju då att Breivik fick 21 års förvaring och sen med möjlighet att skjuta upp det här. Så i princip så kommer ju Breivik aldrig kunna släppas ut. Han kommer sitta där på livstid. Och det är ju lärdom. Vi måste se över vår lagstiftning så att terrorister buras in och sitter där. Breivik är ju aldrig en person som med säkerhet kommer kunna släppas ut. Med tanke på de motiv och den planering. Och han kan säkert sitta idag och planera ytterligare attentat. Han är livsfarlig och ska sitta där han sitter resten av livet. Och det är ju viktig juridisk lärdom. Mm. Anders Behring Breivik var ju en så kallad ensam varg. Han planerade det själv. Vi har sett samma sak de senaste tiden. Orlando, i Nice, i Tyskland på tåget. Ensam vargar. Hur ska samhället hantera det där och försvara sig? Ja, det är just så att det finns vissa polisiära och juridiska grepp som man kan ha ökat bevakning på vissa personer om man vet att det är just där som risker finns och så. Men i huvudsak så är det ju vad de här brotten visar är ju att det går inte att helt och hållet gardera sig, utan det krävs ju en politisk kamp för att minska grogrunden för den typen av våldsamma handlingar. Ja, men om man har en idé så som Breivik hade om att vi befinner oss i ett krigstillstånd, om att muslimer är en fara i sig och att alla som är liksom antirasister eller feminister är femte kolonnar och förrädare. Ja, men då ligger det liksom i tangentens riktning att någon också ska kunna ta det beslutet att själv gå till angrepp då. Och ju mer den typen av idéer blir förhärskande i ett samhälle, desto större är risken för att det också kan leda till våldsbrott. Så att det krävs ju ett arbete på flera olika plan. Jag tror att man lurar sig själv om man tror att man löser alla problem med hjälp av liksom polisiära och repressiva medel, även om det också behövs. Finns det någon skillnad eller likhet mellan om attentatsmannen så att säga vill dö, som är självmordsbombare och inist där man så att säga utgår från att den ska dö, till Anders Behring Breivik som ville bli hjälte? Alltså det finns jättemånga likheter. En martyr blir ju också hjälte trots att han är död. Och Breivik var ju en person som planerade i flera år och intog scenen i rättssalen för att sprida sitt manifest och budskap ut i världen. Och han lyckades kan man säga, för han fick och får fortfarande, även om det är offrens dag idag, så får ju han också en uppmärksamhet. Och han vill nå ut med sitt budskap, och det budskapet är ju farligt och borde täppas igen, precis som du var inne på. Men terror är terror, ensamvargar och organiserad kriminalitet är lika farligt, fast det är svårare att komma åt ensamvargarna skulle jag säga. Tack så mycket Elisabeth Massifit som följer, som man kan se kommentera. Vi fortsätter under dagen idag. Japp. Mm. Och Ali Esbati som var på plats vid denna olyckliga dag för exakt 5 år sedan. Klockan är 7:30.